bara tvungen att ta en bild där jag har en lax på den här jäveln. Den har gått runt i strömmen och hoppat nu. Jag kan liksom inte göra någonting med den. Den är på väg från andra sidan älven. Jävla fart på den, jag lovar dig. Satan i hela helvete. Det är kul att få fisk. Jag har inte fått upp den ännu, men det här är i alla fall beviset på att det är en fisk. Jag försöker ta upp den sen. När de har kommit. Vi ser hur det går. Det är kul ställe i alla fall. Det är värsta forsen, både uppåt och neråt. Om man ska stå och filma egentligen när man har lax på spöet med ena handen och filma med den andra. Jag tar risken för att köpa en ny iPhone.